I Moodle finns en resurs som kallas bok. Till skillnad från sida så kan en bok innehålla kapitel och underkapitel. Och på det sättet kan du som lärare organisera innehållet. Men ännu bättre är det att även eleverna kan bidra med sin del. Eleverna kan ha varsitt kapitel som de bearbetar, eller varför inte bearbetar också varandras kapitel. Boken kan sedan skrivas ut. Vi börjar då igen med att aktivera redigering. Och vi väljer till resursen bok. Vi kan välja på vilket sätt kapitlen och underkapitlen ska markeras. Jag låter det stå som tal. Då ska jag öppna boken. Och eftersom det inte fanns något kapitel så föreslår den genast att skapa ett. Då du kommit så här långt och vill fortsätta så kanske du först blir förbryllad över att du inte hittar något sätt att skapa flera kapitel. Men tittar du här i blocket så står det innehållsförteckning. Och det är här som du skapar nya kapitel. Vi lägger ett kapitel till. Och här ser vi att det går att byta plats. Nu ska jag lägga till ett nytt kapitel. Och det här blir en underavdelning. Här ser vi att den nylagda delen blev 2.1 och faller under kapitel 2, resurs. Nu är vi inne på elevens modul. Eleven ser också innehållsförteckningen men kommer inte åt att uppdatera boken. Här finns bokens inställningar och enda alternativen är skriv ut hela boken eller kapitlet. Så hur gör man för att eleven ska fylla i? Vi går tillbaka till lärarens modul. Och till framsidan. Här har vi bokverktyget. Vi går till redigera. Vi måste alltså ha redigeringen påslagen och väljer tilldela roller. Och det vi ska göra här det är att ge alla elever som ska skriva i den ska ha samma rättigheter som läraren. Men det här gäller då enbart bokverktyget. Så jag klickar på lärare. Jag hittar en elev. Väljer lägg till. Så nu vet vi att den här eleven har lärarrättigheter i boken. Hur ser det ut hos eleven? Vi uppdaterar sidan och märker att ingenting har ändrat här. Fortfarande kan man inte lägga till nya kapitel. Då går vi längre ner på sidan och ser att bokens inställningar har ändrat.
Här ser vi också att eleven har plötsligt fått väldigt mycket mera rättigheter. Även att ändra på andras roller. Och här gäller det att vara noggrann med att påpeka att eleverna måste följa reglerna. Jag går till aktivera redigering. Och nu har eleven också möjlighet att ändra på kapitlen.